Sättabrunn är ett stort område med minst 20 olika byggnader. Vi var här tidigare och undersökte då tre olika hus. Västra Flygen, Nybygget och Bergabo. Detta gav oss massor av bra dokumentation, men vi var intresserade av fler byggnader på området. Vi bestämde oss då för att återvända till Sätrabrunn och undersöka lite fler byggnader för att se om vi kunde dokumentera ännu mer paranormal aktivitet. Vi har valt att dela upp undersökningen och först ut är ett hus som kallas Björnbo. Huset är inköpt i Sala för 1500 kronor, nedmonterat och flyttat till Sätrabrunn. 1871 flyttade första intendenten in här och Björnbo kom därefter att bli intendentbostad, det vill säga chefens bostad. Vi pratade innan själva undersökningen med guiden Jan som berättade om en professor som bott där. Tyvärr så finns det inte så mycket information om denna professor eller vilka andra som levt där. Vi har frågat efter mer information men tyvärr inte fått någon. Det var en tillfällighet att vi valde detta hus då det finns så många andra intressanta byggnader på området. Vi fastnade för denna fina byggnad och bestämde oss för att undersöka huset för att se om det förekommer paranormal aktivitet där. Vi har inte riggat några webbkameror utan vi kör enbart med vår spiritbox. Filmen är inte klippt speciellt mycket utan jag har bara repeterat ERF:en vi dokumenterar under tiden vi undersökte huset. Tanken är att ni ska få lite mer dokumentärkänsla när vi bara filmar på i mörkret. Skäggligt. Jag tar spällorna. Pussar. Ja, tack. Det är så här. Kom så här. Så jag ser vad jag gör. Function. Finns det en professor här? Vi skulle vilja prata med professorn. Finns det någon i det här rummet? Det är inte så jävla mycket batteri, men det lär räcka en kvart. Ja, skönt. Det ser ut som en målman i stället. Ja.
Kolla, jag tittar snabbt där. Ja. Ja, vi kör här nere först innan vi går upp. Hallå. Påminner om borrvattnet, soffa. Finns det någon professor kvar här i huset? Vad kallt det fanns. Hallå? Finns det någon energi kvar här i huset? Tala igenom den här. Gilla batterierna här. Tala igenom den här. Vi kan prata igenom den här. Finns det en professor här? Måste jag ändå göra någonting? Ser ni oss? Är det någon som bor kvar här? Jättestan. Det skiljer sig så mycket alltså. Helt otroligt. Kom igen nu. Gå fram och prata med oss. Kan någon ande se oss just nu? Då vi håller på och undersöker bottenvåningen så får jag en personlig upplevelse hur jag hör ljud på övervåningen. Tyvärr så hörs inte ljudet på övervåningen då spiritboxen är igång. Jag tyckte mig höra fotsteg rakt ovanför mig, men helt säker är jag inte. Vi är dessutom helt själva i huset. Vi bestämmer oss för att gå upp och se var ljudet kan ha kommit ifrån. Det lät som om de var på. Va? Klocka till då ovanför. Är det så? Ja. Vi går upp. Det lät som, du vet, ungefär som en gick ovanför. Ja, vi går upp. Nu kan vi sitta och värma er här. Förr i tiden. Just det, ja. Du kan ju ta det vågen så. Här. Nej, men jag hör det här ovanför. Det är så ovanför. Dunk. Alltså dovt då? Ja, men du var där borta så hörde jag. Så var faktiskt någon som gick där uppe. Okej. Eller gick ska jag inte säga, men att det var någon som tog ett fotsteg eller någonting. Ja, kolla här snabbt. Ja. Hallå? Här kom det något. Hallå? Är det någon här inne? Finns professor här i huset? Vi går upp. Det borde komma något direkt.
kommer något sådär. Ja. Det får jag så köra från gång. Hallå, trappan. Hallå. Lite bättre än trappan. Hallå. Är det någon här uppe? Är det någon här i trappan? Ska inte stanna här så länge. Vi tänkte bara kolla om det är någon här inne som vill prata. Kommunicera. Precis. Hallå. Finns professorn här uppe? Där. Professorn här uppe. Där. Professorn här uppe. Där hörde någonting. Och mansröst va? Lät som det. Nu hör ju batterierna direkt. Så länge har du kört. Hallå? Försök att säga något här. Om det finns en professor här. Vad är till här? Jävla skit. Alla de batterierna är rödlas. Vad fick du för batterierna? Fick du ett grönt igen eller? Ja, precis. Ja, ja precis. Ja, de där är skitdåliga. Räcker max en timme. Medan det. Ge mig den då. Så. Så är det den. Så. Där är så. Björnbo. Finns det några energier här inne i Björnbo? Jag ser de här kaminerna som finns nästan överallt där det kommer. Ja. Brukar ni sitta här och värma er eller värma upp rummen här? Finns professorn här? Observera eldstaden till vänster som tyvärr inte syns så bra i mörkret. Jag kommer att återkomma till denna då jag hör ytterligare ljud lite längre fram i undersökningen. Känns som någonting. Och den här gamla. Ja, just. Okej. Okay. Är professorn här? Kom fram och prata här. Här är en spegel också. En portal. Precis. Finns det andar i det här huset? Själar och energier. Ja.
om det finns en professor kvar i huset. Hej eller nej? Mamman, ja. Hej eller nej? Jag hörde inte. Jag passar en ålder. Nej, det är bra! Nu börjar ni komma igång. Ni märker att ni kan tala igenom den här. Använd den energi ni har och tala igenom det vita bruset här. Vi filmar alltihopa. Så att vi kan lyssna på era röster efteråt. Men vi hör er även nu om ni försöker prata. Absolut inte. Absolut inte. Absolut inte. Jag tittar så absolut inte. Varför är ni dit då? Är spegeln en portal? Fungerar den här gamla spegeln som en portal? Har någon människa dött i det här huset? Nej, jag vet inte. Jag tycker det låter som en man som säger så jämne, eller jämne. Någonting med G. Vet ni vem Ida är? Vet ni vad mannen i Bergabo, vad han heter för någonting? Vad är namnet på honom? Det är ingen som vågar säga hans namn. Lina? Ja. Någon som vågar säga hans namn i Bergabo? Knuffade han kvinnan? Finns det en Ida som har blivit knuffad från Bergabo? Dog hon där, Ida? Kan någon säga sitt namn? Någon som befinner sig här inne? Snabbt. Vad säger du? Det var väldigt snabbt. Ja. Tyckte om sånt är svårt. Det blir svårt. Ni är rädd för mannen i Bergabo? Kan ni knacka? Jag tar upp det då.
Vad säger du? Ta ett rum till då. Ja. Det är här. Här uppe verkar de ju vara. Hallå? Här är en gammal bild. Ja, just. Ja, just när jag kom till bilden med människorna där. Mörk röst. Håll dig komma. Här är en intressant sekvens där vi först får en RF från en man som säger gravitation och därefter så rör sig vår SP-11. Vi påstår inte att detta är paranormalt, men en rätt intressant sekvens. Spiritboxen kan naturligtvis ha glidit ner i maxläge där den står på hyllan, men det händer mer. Jag tycker mig höra ett ljud bakom mig när jag filmar, men tyvärr hörs inte detta ljud på grund av spiritboxen. För mig så låter det som en stol som dras på golvet. Vi hittar ingen stol eller bord som verkar ha flyttats, men däremot så hittar vi en eldkamin där luckan är öppen. Var denna lucka öppen då vi gick förbi tidigare? Tyvärr, som ni såg tidigare, så syns inte detta på videon. Varför skulle denna eldkamins lucka vara öppen då alla andra är stängda? Vi öppnade ingen lucka när vi undersökte huset. Var det detta jag hörde när vi står i andra rummet? Att vi först får en RF som säger gravitation. Därefter så rör sig vår spiritbox och det hela avslutas med att luckan öppnas i andra rummet. Detta är ren spekulation, men det känns som något kommunicerar med oss på övervåningen. Människorna på den här bilden, på fotografiet, har de bott i det här huset? Finns någon kvar här i huset från den där bilden? Kan någon säga sitt namn? Säg namnet på någon på den här bilden. Finns någon av de där människorna kvar här? Jag får mig till.
titta. Vad sa du? Var det något som rörde sig här inne? Var det någon som rörde någonting? Det är ju så att det är stor. Jag tror att det är här. Jag tror att det är stor för att skrapa någonting. Var det någon som rörde på en stol här? Den här bilden jag håller här, det svartvita fotografiet, det svarta, svartvita fotografiet. Se namnet på någon som är med på den här bilden. Se namnet på någon på den här bilden. Vad sa du? Fan, det kom där nu. Nej, jag har inte öppnat någonting. Jag kan inte öppna. Jag vet inte om jag öppnar. Vad sa du? Där borta är på något sätt. Vad sa du? Det är någon som öppnar luckan där borta. Vad sa du? Det här har jag inte. Nej. Det var ett klassiskt stol som det. Men vi fick boja, vi fick en boja. Jag har fått en liten stol här inne. Det är på mattan där, så här ligger på mattan. Den här lär. Det låter mest. Den där stolen står inte på mattan, det kan inte vara. Nej. Kan ni se oss här inne? Ser ni oss? Kan inte flytta på en stol så vi ser att ni flyttar på den? Vågar ni göra det? Nu flyttar på en stol så vi ser det. Jag har ingen kamera som filmar här utan. Nej, precis. Det är intressant att jag tar till nästan. Ja, just den övervåningen. Så det är ingen som vågar flytta en stor grej där. Flytta den här. Eller den. Det finns det energi här inne. Varsågod. Hallå. Yep.
Finns professor här uppe? Tror den där? Eller? Ja, den är inte. Kommer för nära så kan det vara så att det är fastnat. Ja. Finns professorn här? Fota på plan. Musik, men om musik går ihop med ordet. Vad heter professorn som bodde här? Hur många energier finns det i huset? Vad heter Ida i efternamn? Vad sa hon? Nej, jag... Exakt, det var det jag hörde, Beatrice. Det var inte så jättetydligt. Nej, nej. Men tack för att du hörde samma. Den var väldigt svag, men... Nej, Ida... Det var fyra namn, eller? Erika, Ida... Heter du Beatrice? Det är också ett annorlunda namn. Eller namn. Faktiskt. Ja, Beatrice är ju äldre man. Så det finns en Beatrice här i huset, eller? Stämmer det? Eller hörde vi fel? Pistoner här! Jenny! Systrarna Bolin då? Finns de kvar här? Kan de säga deras efternamn? Vad har de för uppgift här i Sätterbrunn? Vill att vi ska gå? Ska vi gå ut härifrån? Ska vi lämna er? Kan du säga hej då? Batterierna kommer dö om någon minut på. Hej då! Jag bara rör sig, kan låta det gå. Ja, ta med den in i sista rummet där, tills det dör. Här. Hej då! Nu går ni! Det är en säng. Det är en säng där. Det har jag. Det går till säng. Du måste sova här. Adios. Bye bye. Nu går vi. Kände det.
professor. Ja. Då går vi. Hej då. Kan någon säga hej då? Vi kommer tillbaka om ett år. Eller nästa år. Hej då, professor. Kan väl vara artig och säga hej då. Hej då. Vad fick vi då för svar efter vår undersökning av Björnbo? Ja, någon bättre information om professorn fick vi tyvärr inte. Kanske ligger svaret i IRF:en vi fick då vi frågade om professorn var här och fick svaret nej. Bara för att en person bott eller dött här ger inga garantier att energin finns kvar på platsen. Ljudet jag hörde på övervåningen då? Ja, först hörde jag det när vi var på bottenvåningen och undersökte med vår spiritbox. Jag stod rätt under våningen och jag tyckte det lät som fotsteg på golvet ovanför oss. När vi gick upp till övervåningen så började hända saker i de två första rummen. Det hände ganska mycket under 2-3 minuter där vi fick en EF som säger gravitation och därefter så rörde sig vår spiritbox. Jag hörde därefter ett ljud bakom mig som jag inte riktigt vet vad det var. Jag pratade med Tobias och berättade om ljudet samtidigt som jag försökte hitta orsaken till detta. I rummet bredvid, som vi nyligen gått förbi, så var luckan på eldkaminen öppen. Kan det vara orsaken till ljudet jag hörde? Att kaminens lucka öppnades då vi var i rummet bredvid och ställde våra frågor. Vi såg tyvärr inte om luckan var öppen då vi gick förbi. Jag hörde ett ljud men osäker på vad det var. Kanske var det en stol som dog över golvet. Det är svårt att hitta en naturlig förklaring till detta då vi var helt själva i huset. Tobias ställer frågor om fotografiet han håller i handen och får en RF som säger 37. Kan det vara då fotot är taget? Är årtalet alltså 1937? Vi fick även namn som Kerstin, Robert och Beatrice. Är någon av dessa personer med på fotografiet? Vi lyckades inte hitta någon information om fotografiet eller personerna. En annan intressant sak är när Tobias frågade om professorn var här. Han fick inget svar efter frågan, men kanske fick han det innan själva frågan ställdes. En stund tidigare fick vi en EF som sa, vem är det? Det händer då och då att vi får svaren innan vi ställt själva frågan. Varför detta händer är svårt att svara på. Kanske vår dimension inte synkar helt perfekt med en eventuell annan dimension eller parallell värld. Detta är ren spekulation. Tobias frågade vad Ida heter i efternamn och får svaret Beatrice. Ida är ett namn vi fick i huset som kallas Bergabo. Enligt informationen vi fått ska en kvinna eventuellt ha begått självmord genom att hoppa från tredje våningen. Vi vet inte namnet på denna kvinna, men vi kallar henne Ida då vi fick det viskat till oss då vi befann oss på våningen där hon eventuellt ska hoppat eller blivit knuffad. Varför får vi namnet Beatrice då vi frågar efter ett efternamn är svårt att svara på. Kanske heter kvinnan egentligen Beatrice och inte Ida. Någon som försöker lura oss kanske, eller är en ren slump att vi får dessa namn. Björnbo är en fin gammal byggnad där paranormal aktivitet verkar existera på övervåningen. Någon professor verkar inte finnas kvar där av svaren vi får. Däremot så känns det som att något försökte kommunicera med oss i ett av rummen på övervåningen. Kanske är det någon som bott eller dött i huset som kommunicerar. Kanske
var det några av människorna på bilden som ville göra sig hörd? Eller har det något annat som kommunicerade? Det här är en gammal bild. Ja, just. Ja, just när jag kom till bilden med människorna där. Mörk. Mörk. Mörk röst. Håll dig kameran.